Tjena tjenare! Nu ska vi ta och spela låt nummer 25, Karavanen, ur Vi spelar piano del 1. Och jag som tar med Karavanen heter P.A. Burman. Och vi kan faktiskt börja med vänster hand nu. Och då gör vi en ren kvint, ett C och ett G. Och det blir en ren kvint. 7 halva tonsteg blir en ren kvint, ett tomt intervall. Och så har vi något som heter bindebåge, där man binder ihop helnot med helnot. Och då blir det 4 plus 4 och det är ju 8. Så det blir så här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Slå om. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Melodin låter så här. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Vidare. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Repris. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vidare. Det är som från början det här. Formen är A-del, B-del, B-del och en A-del. Då ska vi se. Ska vi lägga ihop det här, kvint och den här starttonen. Då kör vi. Och då står ett P i början. Betyder piano på italienska. Och det betyder svagt. Och sen när du kommer till B-delen, då står det ett F som i forte. Och forte betyder starkt på italienska. Då börjar vi mysigt och svagt här. 3, 4. Nu. Starkt. Slå om. Repris på den här B-delen. Nu. Och sista delen som är en A-del, svagt. Då fick vi en dynamik också. Bindebågar och dynamik. Piano, eller piano, ska man säga. Och forte. Piano och forte. Piano betyder svagt och forte betyder starkt. Nu kan man göra en cool grej i den här B-delen här. Så här, kolla. Så sänker du den här. Och då låter det lite så här, som att vi är bland kameler. Skillnaden var alltså att jag inte tog den där tonen. Utan jag sänkte den där med en halv ton. Ja, så är det. Träna på den här nu. Supercoolt. Hej då!